Nu vill jag veta hur dyra de 5 dyraste böckerna och hur billiga de 5 billigaste böckerna är. Så jag börjar med att skriva största och väljer området. Och här skriver jag manuellt. Och mellan olika variabler så använder vi semikolon. Och eftersom jag vill veta vilken i ordningen, alltså jag vill ha en etta, så säger jag att ettan finns på F2. Avslutar med parentes. Så det betyder här att den dyraste boken kostar 42. Ja, där är den. Och jag fyller neråt. Och de följande två som kostar 40 och två som kostar 38. Och på samma sätt minsta. Och jag väljer området, semikolon. Och så har jag ettan här i H2. Och den billigaste var 13, 14, 15, 18 och 21.